Välkommen, kom in. Tack. Så här ser det ut här. Ja, det är enkelt. Jag har inte lite grejer. Det är mycket man behöver. Det är sprutor. Kaneler. Och det ringer jag måste på. Veterinär Ritter, god morgon. Hej. Honkatt eller hankatt? Har du bestämt dig? En hankatt. Det kostar, nu jag kommer inte ihåg det i huvudet här nu. Det kostar omkring 375 kronor. Ja, just det. Jag gör så att jag ringer dig efter 12. Toppen. Tack ska du ha. Hej. Hankattskastrering. Men innan kastreringen får Fredrik ett annat besök till kliniken. Och det är ett hundbesök. Den kommer hit för att få en så kallad parvospruta mot diarrésjukdom. För många är det en dröm att få bli veterinär. Men så var det inte i Fredrika Ritters fall. Nej, det var det faktiskt inte. Jag har alltid varit lite äventyrlig, så jag har gjort en massa andra saker innan i mitt liv. Men så tröttnade jag på det jobbet. Och då tänkte jag söka andra jobb och fick inte det. Och då började de tjata på mig hemma att jag skulle börja läsa, men jag ansåg mig för dum i huvudet. Och så drog jag till med det som jag absolut minst kunde tänka mig att jag någonsin skulle kunna bli. För det krävs höga betyg och det var veterinär. Och då liksom var det, begriper ni väl att det kan jag ju aldrig bli. Men jag började läsa på komvux och kastade in ansökningar till veterinärhögskolan när jag var färdig på komvux. Och till min stora chock så kom jag in på första antagning. Efter 5,5 års utbildning då, vad känner du nu är det mest fascinerande med att vara veterinär? Omväxlingen. Ingen dag är den andra lik. Man vet inte på morgonen när man tar telefon vad som kommer att hända under dagen. Det tycker jag är enormt alltså. Det blir aldrig långtråkigt. Gud vad stilig katt. Stilig herre var det. Mycket ja, så var det dags för nästa besök på kliniken. Och nu har hankatten kommit hit för att få bli kastrerad. Men det tar ju ett tag förstås innan sömnen smyger sig på. Nu så har han somnat, så nu ska han få en som är smärtstillande då. Och sen så måste man ta bort håret. Det gäller att vara så ren som möjligt och undvika sånt som ger risk för infektioner. Så lille Psycho, du kommer att hata mig efter det här, men så är det livet när man är katt. Så Psycho, hej då! Hej då! Hej då! Du får vara med om ganska svåra saker ibland. Vad tycker du är värst? Ja, det är väl avlivningarna, tror jag, av en trogen familjekompis, en hund eller en katt som har varit med. Det tycker jag är det svåraste. Det är lite grann tycker jag att är djuret gammalt och sjukt så är det lite kanske bättre att få det att sluta värdigt. Inte bara vårda och vårda, utan det får sluta värdigt. Och det gör det ju när man avlivar. Men det är lika svårt varandra gång, tycker jag. Nu har du studerat då i 5,5 år, men jag menar, du kan väl inte kunna precis allting? Nej, absolut inte. Vad gör du då när du står där och du har ett djur som du inte är riktigt säker på? Får panik. Nej, men jag är ju precis nyutexaminerad. Och man har ju inte den erfarenheten. Så min viktigaste hjälpmedel det är telefonen och min lilla telefonbok till alla goda vänner och kollegor och sådana man har jobbat ihop med. Så telefonen går ju varm ibland när jag behöver rådfrågning. Och sen är det givetvis att jag vet vad jag ska slå upp saker och ting i. Det gäller att inte tro sig kunna allt, utan att verkligen säga det. Jag ska be att få slå upp detta eller jag ska be att få återkomma om det går. Mm. Är det något akut ute på ett ställe då där man inte kan åka hem och slå upp, då tar man ju och ringer förstås och terroriserar sin omgivning. Från 10535, automatisk telefonsvarare hos distriktsveterinären i er. Ordinarie telefontid är mellan klockan 08.00 och 09.00 på vardagmorgnarna för rådgivningar, recept samt tidsbeställningar.
Jag är nu ute på sjukresor och kan vid akuta brådskande ärenden nås på min biltelefon 010-66-89-313. 010-66-89-313. Ja, nu har du tagit hit veterinären. Vad är det som är fel med dina kor, Elsa? Det är djurinformation antagligen. Ja, vad gör man åt det då? Man brukar sätta dem på antibiotika. Jag tar prov på mjölken, odlar den för att se vad det är för bakterier. Och så sätter vi in en antibiotika för att se så att vi får bort bakterierna. Du har haft kor väldigt länge. Hur länge har du varit här och haft kor? 53 år. Och du tröttnar inte på det? Och sedan förresten, jag är ju hemma här så jag föddes, så jag har ju varit här förut också. Ja. Så kom hit i på... Ja, var det nu? 64, du pappa, och då fick jag ta över det. Mm. Ska vi gå nu och titta hur det ser ut där inne? Ja, går det bra. Så då, då börjar vi med att ta febern på kon här nu då. Så, nu ska vi se här gumman, det här är lite läskigt, ja. Men det ska nog fixa sig, ska vi se här någonstans. Ja, lilla gumman, ja. Ingen fara med febern, vet du. Mm. Så, då tar jag och sätter dem här. Och så vet vi imorgon bitti vad det är för bakterier och vad vi ska ha för något antibiotikum. Jag sätter in ett vanligt penicillin nu. Och så får vi se om vi behöver byta det. Men då hörs vi av imorgon bitti. Oh, de ser så friska ut och så rena. Så. Ja, Elsa, hon är en riktig krutgumma hon. Vid 57 års ålder så tog hon bilkörkort faktiskt. Men en bil är snart lika gammal som jag. 69. Ja. Så det hade jag inte den så kunde jag inte hålla på med mjölka här borta. För jag far emellan nu. Mellan kolsätter och här. Morgon och kväll. Det är tufft jobb att vara bonde. Ja, det är säkert. Men du trivs bra med det. Ja, jag har aldrig gjort något annars. Ja, nu har jag lärt känna en hel del utav dem och det är roligt och jag ber dem alltid återkomma till mig om det är någonting som är lite komplicerat att tala om hur det har gått. Och för det, man vill gärna ha respons på det man har gjort eller det man inte har gjort eller det man har sagt. Det är mycket kaffe ute i stugan också, förstår du? Ja, det händer. De är underbara djurägarna här omkring alltså. Väldigt trevliga att röra. Och det är ju som väl är, på så sätt så är det inte så hemskt mycket att göra utan man har tid att prata bort en stund. Och för många kan det ju betyda en hel del också. Att man hinner med lite grann.